mossan, du vet, vid den där stora stenen. Ja. Annars det är svårt med stora arter med spetterkämpor. Men nu, tack vare att jag fick hjälp av dig med riktningarna i början där, så har jag själv sett nu då var det är smartast att gå. Det hjälper. Ska jag ta den här kanske? Där, då kan du låta henne hälsa här om hon tycker att det är mycket. Vad kallar du henne? Manta. Och så kan du gå bakom också. Manta, ja. Det är en stor fisk. Som man rocka. Så ja. Ser du den där kvisten där? Men visst hade du, jag trodde du hade en tollare, men du hade en golden. Precis. Ja, precis. Vi får ta den där tankarna. Hämtar egen leksak. Jag hämtar draken. Kolla, det är roligt. Lasse är roligast. Jag vill leka med dig. Vad riktigt skojigt det. Jag måste se om jag drar emot då. Lite gripande långt in i varje fall. Det är ganska löst.